kväll. Välkommen till min pubhörna. Tänkte bjuda på en låt ikväll när vi, som flesta andra och även jag, sitter i karantän, för min del vecka 8. Och då är det så att man saknar folk. Det kan vara folk som man inte har sett på länge på grund av karantän, och det kan vara folk som är bortgångna. Den här är speciell för mig. Hoppas att det är för er också. Jag ska försöka mig på den idag. Stagman.